Axel upp!
De är på bottenraderna, kommer på botten alla hörnorna. Lindvall, lite längre ut. Där ja. Yeah.
en straff då? Jag tycker nog Allez, on bouge!
Kom igen! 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 Kom igen!
Ner, ner, ni får få höra.
masken. Salud.
också så bra matcher. Nej, nej, nej. Kom igen, boys, måste du. Samma, samma, samma! Tappa inte bort mig, kom igen! Det är inte det.
Sittande!
mittfältare, insisti ja! Det är för bort han ska. Kan du vara med? Lugn, flytta fram! Släpp den nummer, flytta fram! Kom in här! Oh, yeah, but
Hela gången! Spela på övertid nu. Håll i där!